Nu ska vi titta närmare på vad första derivatan säger om grafen. Och det vi hela tiden kommer göra i fortsättningen är att derivera funktionen och sätta den till lika med 0. För att just få reda på extrempunkten till den aktuella funktionen. Men när vi sätter derivatan till 0, då får vi en ekvation som kan ha flera lösningar. Vi ska titta på vad det säger om grafens utseende. Och vi börjar med en allmän andragradsfunktion. Vi säger att y är lika med ax i kvadrat plus bx plus c. Där a, b och c är konstanter. Deriverar vi den här funktionen så får vi att y prim är lika med 2ax plus b. Och sätter vi nu derivatan, första derivatan till 0, så innebär det att vi får reda på extrempunkterna. Det vill säga vi sätter det här till lika med 0 och löser den ekvationen. Och i det här fallet så ser vi att då blir x lika med minus b dividerat på 2a. Det vill säga att vi får en lösning till den här ekvationen. Och då har derivatan ett nollställe. Och om derivatan har ett nollställe så har vi en extrempunkt till den här funktionen. Det vill säga kurvan till den här funktionen vänder en enda gång. Det här kan vi nu rita in i ett koordinatsystem för att titta lite närmare på. Och då tar vi en x-axel. Nej, det där är y-axeln. Men här har vi x-axeln. X och y-axeln. Och sen tidigare så vet vi då att det här är en parabel. Och det vi såg nu är att den där kommer att vända en gång. Och då har vi två alternativ. Antingen så vänder den uppåt. Eller vänder den neråt så. Eller tvärtom uppåt. Vi ska börja med det här fallet. I det här fallet så har den här funktionen ett maxvärde för x1 där. Och funktionsvärdet hittar vi som f av x1. Tittar vi på derivatan nu, då tittar vi på tecknen och också värdet i en punkt. Vi sätter f prim x. Och det vi såg här är att i den där punkten där så har vi en extrem punkt. Och just där kommer derivatan då vara lika med 0. Derivatan är 0 för x1 där. Och då vet vi sedan tidigare att en tangent i den punkten har k-värdet lika med 0. Tittar vi på derivatans tecken till vänster om den här punkten så ser vi att i det här fallet så är derivatans tecken positivt i det här intervallet och negativt i det där intervallet. Men vi har tidigare sett att de här andragradsfunktionerna de kan också se ut så här. Och om vi har en minpunkt där så har vi en maxpunkt i det här fallet. Maxpunkt och här har vi en minpunkt. Och i det här fallet då när x är lika med x2. Och gör vi teckenstudium så ser vi att derivatans tecken i minpunkten där är lika med 0. Och den är negativ till vänster och positiv till höger. Och det är de här två alternativen vi kan ha när vi har grafen till första till en andragradsfunktion. Vi ska titta på vad en tredjegradsfunktion kan göra. Hur den kan se ut, vad det första derivatan säger. Om vi väljer en allmän tredjegradsfunktion så kan vi säga att den är lika med att y är lika med ax upphöjt till 3 plus bx i kvadrat plus cx plus d. Vi börjar med att derivera och får då 3ax i kvadrat plus 2bx plus c. Konstanten d försvinner där när vi deriverar. Och det första vi gör är att ta reda på extrempunkterna. Och det får vi när vi sätter derivatan till lika med 0. Det vill säga den här ekvationen sätter vi till 0. Men det här är en andra grads ekvation. Och den har vi sett har tre möjligheter när det gäller nollställen. Antingen finns det två lösningar. En lösning eller inga reella lösningar alls. Då får vi alltså tre stycken fall. Och den första fallet är om ekvationen där som en andragradsekvation har två lösningar. Och vi ska titta på vad det här innebär för
grafen då till den här funktionen som vi hittar där. Och vi ritar återigen ett litet koordinatsystem med x-axel och y-axel. Om första derivatans är lika med 0 och vi har två lösningar till den ekvation som vi då får, då kan grafen till den här funktionen se ut på två olika sätt. Antingen något åt det här hållet, växer upp till en viss punkt, avtar och växer återigen. Och derivatans tecken då, f'x för de olika värdena på x här, är att i den här punkten så är derivatans tecken 0, det vill säga vi har en maxpunkt där, vi ser det i funktionen. Och i den här punkten där så är också derivatans tecken lika med 0. Och så här ser funktionen ut om vi har två lösningar till den här andragradsekvationen. Tittar vi då på teckenväxlingarna så ser vi att fram till den där punkten så är derivatan positiv. Funktionen växer. Sen avtar den, så däremellan så är den negativ derivata. Och sen har vi positivt till höger om minpunkten där. Så teckenväxlingarna för derivatan om funktionen ser ut så här är plus, minus, plus. Men tredjegradsfunktionen, den kan också se ut någonting åt det här hållet. Och har vi två lösningar till y' lika med 0, då kan funktionen se ut så här också. Och i det här fallet så ser vi att vi har negativ derivata fram till den där punkten, där vi hittar en minpunkt. Positiv derivata, maxpunkt, och då är derivata 0, och sen negativ derivata. Det här är derivatans ekvation där har två lösningar. Det andra alternativet, det är om y' lika med 0 bara ger en lösning. Det vill säga om andragradsfunktionen här bara ger oss en lösning. Andragradsekvationen ger en lösning. I det fallet så har vi det som kallas för en terrasspunkt hos den här funktionen. Jag ritar återigen ett koordinatsystem, x och y. Om ekvationen ger en lösning så ser funktionen ut på två olika sätt. Antingen så har vi en terrasspunkt där lutningen är 0 och sen så sticker funktionen iväg upp igen. Det vill säga det finns bara en enda punkt på den här kurvan där vi har en extrem, eller en punkt där tangenten är lika med 0. Och det här kallas för en terrass. Och vi ser då att teckenväxlingarna f'x är att derivatan är positiv till vänster om den punkten. Den blir 0. Men sen blir derivatan positiv igen. Eftersom funktionen fortsätter att växa efter den punkten. Kurvan vänder alltså inte neråt här. Men det kan också vara så att funktionen avtar till en viss punkt. Där derivatan är 0. Och sen så vänder den neråt igen. Och även där så är tangenten till den punkten lika med 0. Men teckenväxlingen blir då negativ derivata, funktionen avtar, blir 0 i den punkten och så avtar den igen. Sen har vi det tredje fallet där den här andragradsekvationen inte har några lösningar. Det vill säga y' lika med 0 saknar reella lösningar. Jag tittar hela tiden på den här andragradsekvationen. I det fallet så har vi x-axeln och vi har y-axeln där. I det här fallet kan funktionen se ut på två olika sätt. Den kan växa lite mindre, aldrig bli noll dock, och sen fortsätta växa igen. I det här fallet så ser vi att funktionen hela tiden växer, men derivatan blir aldrig noll. Och då saknar den här ekvationen lösningar. Men det kan också vara så att den här funktionen avtar. Men avtar mindre i ett visst läge. Men sen växer eller avtar den återigen lika mycket eller mer. Det vill säga vi har ingen punkt på den här grafen där derivatan är lika med 0. Och det här är de tre möjligheterna för den här andragradsekvationen.